Ja, vad säger du efter 4-0? Ja, men väldigt skönt faktiskt. Polen har ju gjort väldigt bra resultat mot andra lag, så att vi gör en bra match tycker jag. Och framspelningen till 4-0, hur skulle du vilja beskriva den? Men det var ju väldigt fint. Jag tar ju med den från en pass jag får av Jesse tror jag. Och sen ropar Fridolina att hon sticker i djupet och då drar jag till med en liten... vad är det för något? Pia sa chip. Chip, det är det hon brukar säga, chip. Ja, jag kan tänka mig att Pia är nöjd. De tycker om chippar. Överlag då, tycker du att Caroline Seger saknas och i sådana fall på vilket sätt? Men det är klart hon saknas. Hon är ju en av våra bästa spelare. Och, nej, men med hennes löpningar och hennes passningar så är det ju klart att det känns. Är det så att hennes kvalitet i att hålla i bollen på mittfältet kanske är viktigare mot bättre motstånd? Nu var det okej att avvara henne eller? Ja, jag vet inte. Jag tycker att Kosse är väldigt duktig på att hålla bollen också. Så hon gör det jättebra idag. Sen tycker jag ju att Seger är en av de bättre på att styra tempo och känna vad vi behöver i matchen. Så det är klart man saknar henne. Överlag då? Var det grinigt? Hur är det med hälsenor och så vidare? Jag tänker på offensiva hörner. Ja, nej, men det blir lite grinigt. De är ju väldigt fula och... På vilket sätt? Nej, men de knuffas och ställer sig på fötterna och drar i tröjor och håller i armarna. Och, man är inte riktigt van vid det spelet, så det är klart att man blir lite irriterad. Och, men det är alltid kul när man får komma med en vinst och de är griniga. Då spelar det inte så stor roll. In their face, eller? Ja, precis. Tack. Tack.